start, vänster 3 plus 80. Höger 3 minus. Höger 3 minus 40. Krön vänster 3 30. Krön vänster 3 30. Vänster 3 plus öppnar ny på något över krön 200. Vänster 3 öppnar ny på något över krön 200. Kinks. Höger 3 plus över krön vid M-skylt 40. Höger 3 plus? Ja. Vänster 3 minus 40. Höger 3 30 triangeln här. Höger 3 30, sen har vänster 3 ny på minus. Vänster 3 ny på minus till höger 5 minus över krön ny på 4 lång. Höger 5 över krön ny på 4 lång, vänster 3. Vänster 3. Höger 4 minus 80. Höger 4 plus 100. Höger 4? Ja, 100. Vänster 4 minus 80. Vänster 4 minus 80. Vänster 4 minus halvlång 60. Vänster 4 minus halvlång 60. Höger 4 minus 40. Höger 3 plus. Höger 4 minus 40. Höger 3 plus. Till vänster 4 plus. Höger 3 plus. Och så vänster 4 plus 100. Höger 5 minus 300. Sen har du höger 4 plus, vänster 2 plus, halvlång 40. Höger 4 plus, vänster 2 plus, halvlång 40. Höger 4 minus 50. Varning, krön i sen, vänster 2 plus, håll in. Varning, krön i sen, höger 2, vänster 2 plus, håll in. Sen har höger 3 minus 80, höger 3 120. Höger 3 120 här. Ja. Dubbelvarning, vänster 2 plus halvlång trångt 40. Vänster 2 plus halvlång trångt 40. Höger 4 plus till höger 2 plus. Höger 4 plus till höger 2 plus 100. Sen har vänster 2 minus i vägskäl. Vänster 2 minus i vägskäl. Ja. Krön 250. Vänster 6, 30. Vänster 6, 30. Höger 4 över krön, 30. Och sen har du höger 3 över krön, ny på något. 30 efter, och sen har du höger 3 över krön, ny på något. 40, lyft 30. Lyft 30, här har dubbelvarning. Krön till vänster 2. Krön till vänster 2. 180. Vänster 5 minus över litet krön, ny på 4 över krön och öppnar över lyft till dubbelvarning, lyft 50. Dubbelvarning, lyft 50. Lyft 30, vänster 5 minus över lyft 60, lyft 40. Krön 30, varning, höger 5 över krön till höger 4, 30, vänster 1 i vägskäl. Vänster 1 minus vägskäl, upp. 60, upp. Ja, det går. Det var lite sen. Höger 2, 30. Vänster 3, halvlång 50. Höger 5 minus över krön 80. Höger 5 minus över krön 80. Höger 3 minus lucka 120. Höger 3 minus lucka 120. Höger 2 plus till vänster 2, 80. Höger 2 plus till vänster 2, 80. Höger 5 smalt 50. Höger 5 smalt 50. Ja. Sen har höger 5 60. Sen har höger 5 30. Vänster 4 plus 40. Varning. Vänster 3 plus över krön ny på 2. Vänster 3 plus över krön ny på 2. Och sen har du vänster 2 40. Vänster 2 40, ja. Höger 2 plus över krön 40. Vänster 4 minus över krön 50. Lyft i höger 3 halvlång. Ny på minus över krön lucka. Ny på minus. Höger 3 halvlång. 80. Dubbelvarning. Vänster 6 upp till höger 2 minus bakträd lucka här. Den är dum. Vänster 2 minus bakträd sten in och 200. Sen höger 3 minus öppnar över krön vid M-skylt. Ja. Och sen har du 30 vänster 2 plus 30. Dubbelvarning öppen höger ett hinder in och det gick ytter trångt. 180. Höger 5 minus över krön 120. Höger 5 minus över krön 120. Ja. Höger 5 80. Sen har du höger 5 upp
till vänster 4 plus över krön, håll in 120. Och sen har varning, höger 1 i vägskäl 50. Vänster 4 minus 250. Höger 3 plus 50. Ja. Sen har vänster 5 minus 60. Vänster 5 minus 60 efter. Vänster 4 över litet krön 80. Vänster 4 över litet krön 80. Höger 3 minus. Höger 3 minus 60. Krön till vänster 3 plus. Krön till vänster 3 plus 60. Varning. Vänster 3 över krön, sten in. Och vänster 3 över krön, sten in. Och 200. Krön 40, vänster 4, 80. Krön 40, vänster 4, 80. Höger 4 minus, över krön 60. Höger 3 minus 30. Höger 4 minus över krön här, 60. Höger 3 minus 30, vänster 2 plus 180. Vänster 2 plus 180. Sen har vänster 3 plus förbi vägskäl, höger 3 minus. Vänster 3 plus förbi vägskäl, höger 3 minus 50. Vänster 4 plus 30, höger 4 80. Varning, sten inner i vänster 4 minus, höger 2 plus över litet grön, smalt inner och inner. Höger 2 plus över litet grön, smalt inner och inner. Vänster 4, minus 120. Vänster 4 plus, över krön 40. Ja. Dubbelvarning, vänster 2. Dubbelvarning, vänster 2 till vänster 3, halvlång 80. Vänster 3, halvlång 80. Krön i sen, höger 2 plus. Krön i sen, höger 2 plus. Ja. Vänster 4, minus över krön. Vänster 4, minus över krön. Krön 30, höger 4 över krön. Höger 4 över krön, vänster 2 i vägskäl 80. Vänster 2 i vägskäl 80. Vänster 3 plus 40. Höger 3 minus halvlång 50. Höger 3 minus halvlång 50. Höger 3 plus sten inom. Höger 3 plus sten inom 40. Ja. Vänster 5 halvlång över krön på 2 plus. Vänster 5 halvlång över krön på 2 plus. Krön till höger 3 plus 40. Höger 3 plus 40. Höger 2 nöj på minus. Till dubbelvarning. Vänster 2 över bro 50 mål. Vänster 2 över bro 50 mål. Vänster 4 plus över krön 200 stopp.